Sting Day handlar om framtidens storföretag. Under en dag så kopplar vi ihop 75 startups med över 130 investerare från hela världen. De här investerarna representerar mer än 200 miljarder kronor. Och att samla så många bolag och så många investerare under samma tak är helt unikt. Sådana här event är viktiga för att Sverige är ett fantastiskt land att starta företag i. Stockholm är en fantastisk startup-stad. Och en sån här event som Stingdon gör att vi kommer på kartan på ett annat sätt. Och det som är spännande här är att det är en bra mix med entreprenörer, svenska entreprenörer och internationellt riskkapital. Det är precis det som behövs för att få fart på ekosystemet. Jag hoppas uppnå mycket närmare kontakt med investerare inför vår framtida tillväxt. Men också att bolla idéer med de andra startupsen och investerarna som finns här idag. Nivån är riktigt hög. Några av mina absoluta favoritstartups som är i tidigt skede är här idag. Många av de bästa investerarna också. Alla de stora namnen är här. Så det är spännande att vara del av den här skaran. So I'm today in Stockholm because I think Stockholm has one of the most talented entrepreneurs, and it's for me my favorite place also given the historic successes I had with companies like King, Spotify, Klarna, Skype, and that's why this is, I always like to be here to look at these rare opportunities which are hard to find in Europe. And Stockholm for me has the special combination of an entrepreneur that is tech savvy, good in English, has a global perspective and also has very sharp business sense. Ja, Sting har gjort något som ingen annan har gjort i Sverige förut. Man låter investerare pitcha för entreprenörer. Och jag tror att vi fyra som pitchade var ganska rädda och nervösa, men vi bjöd på oss själva och det var, tror jag, väldigt underhållande till slut. Jag fick äran att representera en corporate VC. Jättekul. Jag tycker vi har sett fantastiskt spännande bolag. Det har varit ett större intresse än någonsin från internationella investerare. Här ser vi varför Stockholm rankas så högt inom innovation och entreprenörskap. Och att vi kan vara med och bidra till de här bolagens utveckling, det är jätteviktigt och det är också otroligt roligt.